Farmen är äntligen tillbaka. Jag är kanske inte jättelämpad att bo på en farm. Kanske. Eller är jag? Watch out. Ursäkta, upp med foten. Där har jag inte alla hästar hemma, liksom. Men vi är kört. Man kan ju absolut ingenting. Det är snart halssugen om du tål i käften. Det där var sparken i magen. Nu börjar Farmen på riktigt. Farmen startar ikväll klockan 8 i TV4.